En annan bra övning för bålen, det är den här favoriten. Viktigt att tänka på då är att hålla nere svanken i underlaget. Har vi några vanliga fel man kan göra där? Ett vanligt fel är att man tappar svanken och sen brukar jag tänka på att inte gå så långt upp. Det här uppe blir en vilofas. Om man vill göra riktigt jobbet kan man bara jobba här nere. Hur många? Hur länge? 20 stycken gånger 3 brukar vara lagom. Tills man blir trött. Är du trött, Mackan? Jag är helt slut.